Ja, det är det första skridskodagen på sjön Trekanten. Och ja, så här ser det ut. Det är liksom toppenfint. Blank is. Så här. Vad suskar som glider förbi i bakgrunden där. Ja, så idag så är det söndag den 15 januari och jag fyller 40 och alla är ute och åker skridskor idag. Det är inte alla som åker skridskor, en del roar sig med att fiska också faktiskt. Här har vi några fiskare som sitter och ja, pimplar. Pimplar eller något till det. Akta! Ja, det kan man göra. Uppför vad du kör ner i. Och så ser just nu ligger pulsen på oj 109-107 efter den här turen. Ja, det blir lite mycket tycker jag. Ovant kanske. Nu ska vi titta på den som fyller år idag. Ja. På trekanten. Mm. Ja. Jättefin is. Helt perfekt. Det är en is idag. Som en spegel. Nu kan vi se hela trekanten.